I den här uppgiften så ska jag beräkna hur stor är sannolikheten att en lottorad inte har något nummer rätt. Så inga rätt. Och det jag gör då är att jag tänker mig för lite grann hur många nummer dras i lotto. Ja, det är 7 stycken. Och hur många nummer har jag att välja mellan? Det är nummer mellan 1 och 35. Så om jag tar en lottorad som innehåller 7 stycken nummer och så plockar jag bort dem av de här 35 numren. Hur många nummer har jag då som inte har blivit dragna? Så jag tar och tittar på, jag kan skriva här under, 35 minus 7. Och det är ju 28 nummer. Så om jag tittar på det här första numret som jag kan ha då. Det kan jag välja på 28 möjliga sätt av de här 35 numren. Om jag har tagit ett nummer här så har jag 27 nummer som jag kan dra som inte är vinst. Eller som inte har blivit dragna. Så då av 34 och så sen fortsätter jag 26, 33 multiplicerat med 25, 32, 24, 31, 23, 30, 22, 29. Och så sen beräknar jag det här så får jag det till 0,176. Det vill säga 17,6%. Så sannolikheten att konstruera en lottorad som inte innehåller något rätt nummer är alltså 17,6%. Sedan då i B så ska jag beräkna komplementhändelsen till A. Så komplementhändelsen till att inte ha några rätt alls, det är att ha minst ett rätt. Så P minst ett rätt. Så. Och komplementhändelsen, det måste ju vara, sannolikheten för den måste då vara 1 minus den här sannolikheten, 0,176. Och det här då är lika med 0,824. Det vill säga 82,4% sannolikhet. Se då att räkna ut och beräkna sannolikheten för alla rätt. Och det är 7 stycken rätt då man ska få. Så då har jag ju första numret här. Det kan jag välja på 7 stycken sätt av 35. Andra blir 6 av 34. Sen har vi 5 av 33, 4 av 32, 3 av 31, 2 av 30 och 1 av 29. Och beräknar jag det här då så får jag det till 0,000000487. Så där stor är sannolikheten. Och frågan är då, är det här mindre än en på miljonen? Så är det här decimaltalet mindre än en miljontedel? Så jag tittar, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så där. Så ska jag skriva det här som ett tal som är en 10 potens, så blir det här då 0,1487 gånger 10 upphöjt till minus 6. Så det här är alltså 0, det här är lika med 0, vi kan skriva 15 miljon delar. Sådär. Och 0,15 miljontedelar, nu har jag stavat det här fel, miljonte 0,15 miljontedelar, och 0,15 miljontedelar,
Det är mindre än en på miljonen som är en miljontedel. Så svar, ja, det är sant. Så sannolikheten är alltså mindre än en på miljonen att få rätt på lotto. Det är svårt. Någon måste däremot ha oturen att vinna. Och man kan ju ha tur och vara just den personen som råkar ha tur.